Då var vi tillbaka här på Victoriakliniken och hos Charles Strandqvist som just nu håller på att spritar av mig här inför steg 2 i den här skulpteringen av mitt ansikte. Vi gjorde en injektion med botulinumtoxin för några dagar sedan och nu är det dags för fillers här idag. Och vilken del kommer du börja med nu, Charles? Jo, när jag tittar på ett ansikte, då delar jag upp ansiktet i 3 delar. Den övre delen, mellanansiktet och sen underdelen. Och vad jag försöker göra när jag skulpterar fram ett ansikte, det är att finna balans och en harmoni. Inget ansikte är ju perfekt när det gäller proportioner. Så det gäller att plocka ut det som är bra. Och när man då tittar i ditt ansikte i profil så är du dominant i mellanansiktet, det vill säga din näsa kommer ut rätt så mycket, men du har lite svag haka. Så för att få en bättre hals och käklinje så kommer jag arbeta där. Men innan jag arbetar här så kommer jag lägga upp dina kindben. För du är lite platt här över och så börjar nasolabiallinjerna synas. Och genom att jag fyller på här och ger dig volym och projektion, då blir det mindre. Och när jag har hittat den balansen, då vet jag hur mycket jag ska lägga på här. Och när vi har gjort det, då går vi på det mest spännande som jag tycker i alla fall, det är läpparna som är det sensuella. Det som framhäver och får en bättre balans mot resten av ansiktet. Men det gör jag sist. Okay. Så idag så börjar vi med mellan ansiktet. Och sen vid nästa tillfälle så kommer vi bygga på underdelen av ansiktet. Toppen. Och finns det olika typer av fillers? Ja, beroende på djupet som man arbetar eller vad man vill åstadkomma i form av stabilitet, elasticitet, så kan man arbeta med olika produkter. Generellt sett så de flesta produkterna idag är byggda på hyaluronsyra. Sen finns olika tekniker hur man skapar mer eller mindre elasticitet eller mer eller mindre grovhet. När vi lägger på det här då går jag ner på djupet och jag lägger in någonting som sitter länge och som blir stabiliserat under en längre tid. Lite fastare. När du säger sitter länge, hur länge? 1-2 år. 1-2 år kommer den här produkten. Och det jag lägger in här, det är Restylane Emervel. Och den heter Volume helt enkelt som vi sätter in där. Bra. Den här sprutan som jag nu har, den innehåller även lidocain, vilket är ett bedövningsmedel. Och det gör att det känns betydligt mindre. Naturligtvis sticket känns alltid lite grann och då börjar jag centralt. Där jag vill ha punktum maximum, det vill säga mest projektion. Det som är viktigt att förstå är att även om det här inte är ett läkemedel så ska man ha absolut största respekt för detta. Vid sidan om att man kan skapa estetiskt icke tilltalande resultat som kan sitta i väldigt länge, så är det så att det finns risker för att man sprutar in det här i kärl. Och det kan ha förödande konsekvenser med cirkulationen. Det finns risker att man sticker i nerver, skapar blödningar, svullnader. Man kan skapa infektioner. Så när man gör det här och använder den här substansen, då ska man verkligen vara säker på att den som gör det har erfarenhet, gör det i en miljö som är steril. Och har anatomiska kunskaper. Vad jag gör det är att jag förstärker dina naturliga drag som är väldigt fina. För vad som händer med ansiktet med åldrandet är det att det sjunker ner. Och höga kindben är någonting som uppfattas som väldigt attraktivt. Så det är de vi förstärker. Och då blir det lite ett lyft också när man fyller ut antagligen. Helt korrekt. Så vad man gör är det att man lyfter, det är ofta nasolabialfåran. Det vill säga det här området som är här. Precis. Så man lägger ingenting i nasolabiala längre egentligen? Ja, det finns säkert människor eller behandlare som gör det. Jag gör det inte.
Får man lite den här Ja, jag tycker man får lite en känsla av att man för mycket, lite apaktigt, förstår mig rätt, att man suddar ut de naturliga linjerna som man har. Jag försöker åtgärda det som orsakar att man får dem där, och det är just därför att övre delen av mellanansiktet faller ner. Och kan jag då få upp det på det här sättet, ja, då behöver jag inte gå in i de där fårorna. Plus att man ska vara medveten om att huden är kroppens största organ, och ju ytligare man sprutar och ju mer man sprutar i huden, desto mer risker för inflammatoriska reaktioner och kärnbildning och rodnader och infektioner har man. Hur vanligt är det att det blir någon typ av infektion? Nej, det ska inte hända. Naturligtvis, allting kan ju hända, men har man en bra sterilitet och ett bra handhavande, då är det väldigt liten risk. Finns det något område som du skulle säga i ansiktet som är väldigt, väldigt riskabelt att injicera med fillers? Läpparna. Man ska vara väldigt, väldigt försiktig när man sprutar i läpparna. Och konsten är att spruta på ett sådant sätt att man inte får blödningar. För bakterier gillar blod. Vad gör du nu? Nu formar jag det här. Och oavsett hur man sprutar, för mig är det viktigaste att det ser naturligt ut. Det är så jag arbetar med allt jag gör. Det ska se naturligt ut. Så nu fördelar jag volymen där jag vill ha den. Och sen så kapslas det här in. Kroppen, det är en främmande kropp. Så kroppen kapslar in det här. Så, nu har jag byggt på här och nu har jag byggt på här. Jag har satt in 1 milliliter vardera kind. Och nu kommer det här få sätta sig. Och sen så ska vi göra nästa del, hakan. Och när vi tittar på det här så kommer vi kanske lägga till lite grann mer i dina kinder. Vilket jag tror att vi kommer göra. Bra, tack så mycket.